Och när det går nog bättre, men då blir det ut på oss. Thank you.
arbetskamrater. Fast med många år den där.
Thank you.
Och när det går på bättre med det blir på oss. Stopp, Antonov!
kunna fortsätta. Ja, vi kanske ska ta en lite bort. Unna härifrån då för fan! Vad ska du ha? Inåt eller utåt? Det går ju aldrig. Jag tar det här bak där då. Det går inte ner. Jag ska inte dra med. Så vi har